Jag sitter efter maten och läser bland citaten i raden utav skvallermagasin. Där vimlar vokalister, skådisar, artister som älskar visa upp sitt fula skit. Samma snitt har det som slutar på varje premiär. Men är det fritt så kan du ge dig fan på att de är där. Varje månad den 24, men i samma stund som lönen går att nå, ska vi genast ut och handlas. Hela klädskåpet förvandlas. Vem har svurit aldrig mera äta nudlar ifrån Tokyo? Ska hela ens gäng ut på en sväng och sätta sprätt på varje bänk. Då finns det ingen som tar en. Starköl, nötter och chips. Fixar du det jävligt fort så blir det mycket tips. Så finns det ingen som tar den. Han är kung, kung, kung i baren. Det är någon som han verkligen vet. Kanske femte smäller det. Tillbaka ska ni vara. Oj, vad har hänt med dig det?
Ja, det var den här hudterapeuten rekommenderar det här. Det lyftet vid personalförmånen. De sänker sig ner i ett kar med små fiskar och jävlar vad de åt. Ja, jag var ju på peeling. Det var ju stenar stora som makadam som började rassla här på huden. All överflödig gammal hud skulle bort, sa de. Och så mycket blir det kvar. Nu börjar man fatta det där med hudtransplantation i alla fall. Ja, precis. Ja. Men det du, var hemskt. Jag tror... Den där, Ben. Gita där. Ja. Han var kvar alldeles för länge. Ja, just det. Men du, jag tror jag har fått in direkt i snus... Det smakar snus. Okej. Okay. Ja, vad smakar i din så det talar jag inte om. Men jag tror jag rimmar. Men vilken tur att du fick på den. Ja, precis. Ja. Ja. Ja, du. Jag är förvånad att du fick plats med dem. Men med du, dem? Nej, det var inga problem. Det är ju fantastiskt ändå det här med hudtransplantationer och nu för tiden med tekniken. Man kan få nya kroppsdelar, man kan byta precis hur man vill. Mm. Vad skulle du vilja ha om du fick byta? Vad skulle du byta då? Jag fick byta precis vad jag ville. Ja. Fru. Nej, du kan inte. Jag kan inte byta fru. Det kroppsdel tänkte jag på. Ja, kroppsdel. Ja. Personligen. Det kan vara riktig pain in the ass ibland. Jag kastar inte då. Apropå... Nu kom du in på rätt ämne, för jag tyckte faktiskt att jag har lite litet arsle. Jag tänkte på det i tidningen. Ja, precis. Där. De måste ha förminskat arslet, för jag är bara besviken faktiskt. Ja, jag hade inte råd med en helsidesannons, så de fick trycka ihop det lite så. Jaha, okej. Ja. Men annars är jag nöjd. Annars är jag nöjd. Ja, det är bra. Men vi har ju en liten sång här vi har varit in. Ja, vi ska demonstrera allt vad som är möjligt. Den här transplantationssången som vi kallar det. Ja, transplantationssången. Den har vi inte lyckats med en enda gång hittills. Nej. Nu är vi koncentration. Överbliven hand. Jag byter den. Ja. Nej, vi får behålla det första gången vi fick till denna. Jag behöver inte byta när man är så perfekt som vi är. Färdigbytt. Kommer aldrig igen. Bytt. But isn't he lovely, made from love?
Isn't she pretty? Truly the angel's best. Boy, I'm so happy. We have been heaven blessed. I can't believe what God has done. Through us he's given life to one. Isn't she lovely? Life and love all the same. Life is Aisha, the meaning of a name. Blonde, it could have not been done without you conceive the one that's so very lovely. Less than 1 minute old. I never thought through love we'd be making one as lovely as she. But isn't she lovely, made from love? De där hälarna skulle han behöva stoppa i ett sånt där fiskbad. Ja. Nej, men det är ju mysigt det här med, jag har jobbat på BB många gånger också ska jag säga. Liksom, jag tänker en gång när jag kom in en kvinna precis och skulle föda och fråga så här: har slämproppen gått? Ja, sa hon, man skulle bara lägga på pengar i parkeringsautomaten. Jag kommer snart tillbaka. Ja. Jag kom tänka på slämproppen för att, jag vet inte, han har inte, det tar väldigt lång tid för honom att bli kvinna. Det är ju skillnad mot en annan sån här naturbegåvning som blir kvinna så himla snabbt. Vi funderar faktiskt på att kalla orkestern för slämpropparna, men vi har ett annat namn på dem. Åh, titta där nu. Nu blir det något så pass. Här är något så vackert. Ah, nu pratar jag inte om dig då. Alltså, det hörde jag. Alltså, det här är ju våran extra basist. Det är så fint och är så vackert. Alltså, Robert, det är ju våran vanliga basist. Det är inget fel på din, men den står ju inte. Så att det... Så man blir ju glad när man ser. Det är annars swingen sån här. Precis. Och nu ska vi ha swingmedley. Ja. Nu är det några patienter. Nu är det nöjespatientavdelningen. My baby don't care for shoes. My baby don't care for clothes. My baby don't care for me. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for high tone places. Liz Taylor is not her style, and even Lana Turner's smile is something she can see. My baby don't care, who knows, yes who knows. My baby has cares for me. We'll be right back.
and even liberates a smile. It's something she can see. It's something she can see. My baby just cares. Who knows? Yes, who knows? My baby just cares for. My baby just cares for. My baby just cares for. Brings me coffee, my favorite cup, that's why I'm not. Oh yes, my love, hallelujah, I just love her so. And if I call her on the telephone, tell her that I'm all alone. By the time I come from 1 to 4, I hear her on my door. The sun goes down when there is nobody else around. She kisses me and she holds me tight and tells me that everything's all right. And only when the sun don't cry, and the morning she hangs around. Kisses me and she holds me tight and tells me that everything's all right. That's why I know. Oh yes, I know. Ja, det är snyggt. Ja, var svängigt. Absolut. Och Anton Berg fick en fantastisk basist. Mm. Det är han som sköter ljudet också. Ja. Men det är ett tungt instrument. Ja, det är en hemsk börda och bärda. Bära heter det. Bära. Du, jag får tala med er lite här. Det är en väldigt militant sköterska vi har faktiskt. Du, jag ska berätta för dig att vi har en ny policy här nu för patienttätheten. Vi baserar ju den på antal sängar på avdelningen. Det säger ju däremot ingenting hur många patienter vi kan ha i varje säng. Så om du vill hämta lite mer patienter så fyller du på sängarna där, så ökar vi på produktiviteten bättre i det här företaget. Mm. Och nu har vi också... Mm. Nu har vi varit så luriga här så nu blir det mera underhållning för patienterna, och då har vi hämtat
Var har vi hämtat dem ifrån? Då har vi hämtat dem från de nere i källaren. Jaha. De som gick knappt våga visa det på sig, men de som inte har det så lätt alla gånger. Ja, men det är... kul har de i alla fall. Psykavdelningen kommer upp här nu och underhåller. Ja, kan ni slå på lite? Utav glädje. Av glädje bygger man musik. Musik, det får vi ändå med det. Det är glädjen när det mera glädjer i. Mitt hus är byggt av våra delar. Mitt hus, det la jag grunden till. För flera tusen år sedan eller mera. Så stick och känn det som hemma om ni vill. Mitt hus är sju och karerökt, cirka 16 trakter brett. Som skorsten har jag en rabasun och ena flygen en spinett. En vägg med stora symfonier, entrén är ett religion. Här mår jag bra, hur känner ni er? Vi bygger ständigt och går i rum. Av glädje bygger man musik. Musiken den får det medge. Ut ur i vårt av vårt allra första skrik. En sockerbagare som bor i staden. En ung man Jansson, hej och. Han dekorerar själva fasaden. När jag var liten med socker på. Precis lika glada ut ändå. Men såg du vilken glädje det var i Peter Bergs säng där? Ja, ja. Där var det livat. Nej, men han har ju fem barn så man fattar ju att det behövs ju gå till så. Ja, precis. Familj ska byggas utav glädje i sängen. Ja. Men där har vi dem. Titta, vilken fantastisk annons. Vem skulle inte svara på en sån? Finns inte sånt nu för tidigt? Lindrigt sinnessjuka damer erhålla god vård. Och så är det bara att åka dit. Vem som helst platsar ju där. Ja. Frågan är om du skulle få komma in där eller inte. För att? Nu är det lindrigt. Sjukt. Ja. Jag tror du tänkte, är jag inte dam? Nej, det kan man ju tvivla om ibland med. Ja. Jag behöver inte göra mig. Utvecklingen har gått framåt och vi, nu, jag tänkte visa det att man kan ju faktiskt, man behöver inte alltid träffa patienter, det kan ju vara väldigt tröttande att träffa dem så här. Aha, okay. Man kan, med teknikens hjälp kan man få bilder från dem, så kan man ställa till diagnos och bara mejla tillbaka. Det. Jag ska kolla om det finns något i postlådan där, vänta lite. Mm. Varför går du ut? Du har ju manik- postlådan är här, nu ska inte du begriper inte på sånt där, Anna. Har aldrig gjort. Ja, vi har fått en bild i alla fall. Jaha, där ser man då. Det är en patient här som har skickat in. Hon står där och nästan fastnaglad i stängslet där. Ilsken blick, galen blick, lite snedvriden kroppsställning. Höfterna ur led och... Solskenig blick. Solskenig blick. Ja. Vad kan detta vara för något? Ja, jag vet inte. Vad är du? Du har ju nyss gått utbildning. Ja, du är läkare.
IAHS. Ja, jaha, ja just det. Den kommer jag ihåg. Den kommer ihåg IAHS, inte alla hästar i stallet. Ja, inte häst. Precis den. Ja. Ja, precis. Har vi någon mer patient som vill ha hjälp? Jag ska kolla. Ska kolla ett ögonblick. Kommer så fort. Väldigt konstig människa, för hon har ju en fjärrkontroll här, men... Ja. Jaha, ja du... Så, du är tillbaka. Så fort har du aldrig kommit, kan jag säga. Väldigt märkligt här. Nej. Ja. En bilddiagnos till, ja. Ja, men det här du, han har ju en konstig också, en konstig snedvriden ställning här, ja. Galen blick och lite lutande ställning, måste verkligen jag säga. Verkligen ett svårt fall. TBV skulle jag gissa på. Ja, TBV, ja. Absolut. Kan ni den TBV? Tappad bakom en vagn. Jaha, det är ju den. Ja, just det. Ja, men den. Nej, men nu ska vi lugna ner oss lite här. Och... Mm. Nu kommer en hyllning till nattpersonalen. Tänk dessa nattens änglar. Som är vakna när vi andra sover. Sörre delen av dygnet.
riktig vaggvisa där. Ja, precis. Men du, jag blev lite imponerad av de här diagnoserna. Okay. Du ställde faktiskt, jag liksom lyssnat på dig lite sådär och varit i rummet bredvid och hört. Nu tar du emot patientsamtal och så, ja. Riktigt skarp och riktigt snabb. Ställa diagnoser. Har du några knep? Hur gör du? Du, jag ska avslöja en sak för dig. Ja, det, ibland får det gå rätt så fort faktiskt. Alltså man läser ju mycket journaler och sånt, det mesta i början, när man, men sen får man hitta på snabbare åtgärder. Alltså jag kan visa, nu ska jag visa dig någonting som egentligen är väldigt hemligt. Riktigt spännande. Ja. Vill du ha hjälp? Ja, kanske. Du hade lyckats med det här förr, så varför skulle du inte göra det nu? Vårdkarusellen, mina damer och herrar! Ja, men man får förenkla lite ibland. Alltså, då brukar jag tänka så här, då går jag in på kontoret och tänker, vad behöver den här patienten? Och så drar jag lite på hjulet, fan. Opsan, egen säng, då blir han inlagd. Det är ju inte ofta. Nej, på egen säng, det kan inte vara. Sen så kan det ju bli så här att patienten får färdtjänst. Vart som helst, då får vi en säng ledig medan han utåker. Absolut. Ja, rotation. Det är ju lite olyckligt om de är så här åksjuka en gång. Det var en patient, han spydde ner varenda taxibil i hela Skaraborg. Men alltså, då blir det ju arbetstillfällen städare. Ja, precis. Vad har du med för diagnoser här då? Nej, jag har ju till exempel diet. Det är ju väldigt... Det här jag får stryka. För det ändrar sig hela tiden. Den ena dagen är det LCHF och sen är det 5-2, nu är det 5-7, nu är det 5 mål mat om dagen, 7 dagar i veckan. Minst! Ja, den kunde jag nog tänka mig, den behandlingen. Ja. Sen gillar jag den här också. Remiss till Kvänum. Ja, nej, det är ju synd om... Det är gett oss många lediga sängar det. Inte kan åka till Kvänum längre. Ut på en liten lustresa. Lustresa? Ja, en pilletripp som man aldrig blir sig själv igen, vet du. Ja, nej, det är ju jättebra. Ja, du är allt finurlig du. Sen kan man ju byta lite så här, men alltså, det är ju så bra för man behöver ju inte skriva snyggt. Det är nästan ett krav för att vara läkare, så man kan skriva så här slarvigt. Ja, det är du som har gjort den här, förstår du. Ett vårdpaket, stjärnvinst. Jaha, sådana här överraskningspaket. Det kan innehålla vad som helst. Ja, då vill jag göra det också. Ja. Precis vad som helst. En gastroskopi kan det vara, eller en sån rektoskopi eller vad som helst. En rektalundersökning och allt annat sköjigt som man kan få. Ja, det var ditt önskepaket då, eller? Vårdkarusellen, mina damer och herrar! Ja, men någonting som vi aldrig upplevt, det är ju det här med kärlek på lasarett. Nej, jag tror inte du kommer att göra det heller. Nej. Det är skillnad för mig. Och brottas med dagligen. Ja. Jo, helst när snuset hänger så här. Så ja, precis. Det är inte många som motstår det. Just det. Men försök själv sitta med en pris inne och så när hemska dräkter hade satt sig här. Vi ser jag hur gott kände det. Ju smaken av den igår. Du... men bad romance, för det brukar aldrig vara lyckat det här med kärlek mellan läkare och sjuksköterskor. Men en bad romance, det är riktigt bad romance faktiskt. Hon Lady Gaga. Ja. Japp. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Caught in a bad romance. Drama.
veux ton amour et je veux ta revanche. Veux ton amour. I don't wanna be friends. Hur är du? Jag står inte kloka ut, men det lät väldigt vackert. Ja, ja. Du är varken äldre. Jag tar något för dig. Så man har ett mer rätt än dig där i alla fall. Jag fick höra i pausen att jag är bäst när jag är tyst. Är det så? Ja. Nu är de igång från salen där. Sal 5. Oj då. Riktigt irriterad. Nej, men skit i den. Den är det himla gnällande. Vi trycker bort dem som vanligt där då. De höll av sig igen. Ja, de höll av sig om det är viktigt. Ja. Ja. Skulle de inte höra av sig så har vi en säng ledig. Nej, men är du kvar än? Jag väntar till idag. Nu ser ni, jag har fått bekymmer i arslet. Ja, men vi har kanske haft lite mer. Det är ditt fel. Ja, men du har fått hjälp med en gång så hade detta aldrig hänt. Vi får ju prioritera det, förstår du. Ja, förstår det. Ja, du får sitta i väntrummet där lite för länge kanske. Oj, men oj. Ja, där fick du sina följder. Oj. Försiktigt. Han håller säkert idag också. Du, vi har inte riktigt tid med dig faktiskt än. Så att du, jag tänker så här, om du bara tänker lite positivt och försöker se livet från den ljusa sidan så ska du nog få hjälp så småningom. Jag försöker det. Dum, da du, da du. Da dum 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 da dum da dum da dum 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 da dum da dum da dum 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 da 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 dum. Here's a little song I wrote. You might wanna sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life there is some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry, be happy. Somebody came into your bed, but don't worry.
Att den höll den här. Du, jag trodde aldrig hon skulle komma ur den där låten. Nej, det var en evig plåga. Det är som, nej. Det är som när du fastnar i dina resonemang. Ja, precis. Jag har ingen hjälp av dig heller direkt. Du bara sitter där och väntar och ler. Hur fan ska jag ta sig ur det här? Ja. Nej, men jag tror inte det är någon idé vi opererar hans hemorrojder. För att jag hörde om en gubbe, vi opererar hans hemorrojder. Mm. Han hade ont ändå. Han fick sådana här fantomsmärtor. Fantomsmärtor i baken. Ja, precis. Så att det var ingen idé alls. Nej. Nej. Men nu börjar det närma sig slutet faktiskt. Men vi har ju någon låt. Vi har ju en vacker låt kvar här först. Här. Mm. Mm. Det är så vackert. Det är så att, ja. Mm. Och det är? From this moment. Från och med nu. Mm. I live only for your love.
Oj, nu lyser det så otäckt igen. Du njuter varenda sekund det lyser på dig. Ja, det är det. Ja, du, precis nu, så. From this moment så har vi inte så mycket mer att bjuda på. Vi har ju en sista låt, det har man ju alltid. Ja, absolut. Mm. Det brukar alltid vara en av låtarna som är sist. De har vi inte missat något år faktiskt. Ja. Nej. Det är magiskt, ja, på något sätt. Mm. Men utan vår fantastiska orkester skulle vi varken haft första eller sista låten. Och nej, är det låten är de inte underbara, de här musikerna vi har? Ja. Och snygga att se på också. Mm. Och här då har vi ingen mindre än Robert Hermansson, vår egen kirurg på strängarna här. Ja. Sen har vi undersköterskan på trummorna. Det blir under Martin Restin. Och här har vi en liten transplantationsorgan ända från Göteborg. Det är ingen mindre än Lars Mattsson. Ja, den tog. Jag höll på att säga Mats Larsson faktiskt. Jag har faktiskt beställt en ny hjärna, men det finns inte många att få tag på faktiskt. Jag prövar med Gärds, men den var ju bara en aning bättre. Mm. Ska du tala om urinblåset då, eller var det urinblåssektionen där då? Ja. Precis. Mm. Där har vi Stina Bengtsson, saxofon och lite annat. Fantastiskt. Och Anders Svensson. En trombon i näven som skakar med lite dragbasun. Natt där. Och så knappbasun. Ja, precis. Knappt man håller ordning på det faktiskt. Ja. Så har vi bläckblåsaren, en till utav dem, Erik Bengtsson. Och sen har vi våran egen geriatriker. Han är äldst men snyggast, det är allas vår Lindy Malm. Ja. Ja, han spelar så fint. Och så har vi hjärnan bakom allt, våran kapellmästare, våran maestro, Björn Restin. Oh. Oh, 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 oh. Precis, så ni ser det lyser där bak och det låter här fram och ibland är det tvärtom. Det låter där bak! Ja, jo, det har man ju sett. Ibland, Ni har riktigt hoppat där på stolen. Ja. Titta, röntgenexperterna. Ja, precis, institutionsteknikerna. Ja. Och då har vi bröderna Berg, det är Jakob och det är Anton. På ljuset. Mm. Och så har vi Ralf Lundell som sköter den stora kanonen där. Kanonen. Ja. Det är stora röntgenkameran. Och han har lite andra reglage också. Ja. Ja. Och idag, mina vänner, så blir föreställningen filmad. Jag vet precis. Inte riktigt. Jag tror röntgenkameran är det enda hörn här. Ja. De ska blurra oss. Vi får sådana här. Liksom. Du ser lite blurrig ut redan nu, tycker jag. Ja. Nej, men nu så tänker vi så här. Ska vi inte ha en personalfest? Ja. Alla absolut. Tillsammans ska vi få. Ja, men jag tänker vi tar det mellan förmiddagskaffet och ronden. Hinner få de roa sig lite, personalen. Ja, precis. Då får de stämpla ut givetvis. Ja, jag kan ju inte tro att det kan vara betalt. Ja, vad roligt. Men nu blir det party, ja. Ja. Okej. Party, party. Välkomna in och festa runt. Thank you.
I nästa stund blir jag omkull. När jag reser mig från golvet, då var hela rummet full. Välkommen, kalendern visar måndag, men vi lever lördag kväll. Samma gamla skiva spela, dansa runt, jag hör och sjunga. Wappappa, wappappa, we're in love. Och Karin, jag vill ha den där. Vi är gjorda för varandra. Wappappa, wappappa, we're in love.
its control. Let your heart take the beating, let it pound with the rhythm. Hear the sound and be willing to just let go. I got a feeling tonight if we give in, let it just take us. The music will guide us. Maybe we find it whenever we lost it. The power of love again. We got the power. Ni har varit fantastiska, vilken publik, vilka underbara patienter. Och är du kvar än? Ja. Du får tala här. Jag är kvar än. Ja, just det. Ja. Du, nu är det bra. Ja, vad skönt. Det var precis det vi ville uppnå. Har du betalt? Färdigt, klart. Ja, bra, ja. Precis. Men du. Ja, du tar, hankar dig fram. Det är ju det här med att verkligen se livet från din positiva sida. Underbart att du gör det på det viset. Så efter allt du fått höra ikväll. Så måste man göra det. Ja, det är så. Ja. Ibland livet skit och du åkte på en nit. Vi kan inte fixa till din hemorrojd. Tyvärr. Men du får rocka i faktura. Vi tar det i natura.
betala dyrt, var glad i alla fall. Har du ingen glädje kvar, är det nu du chansen tar att vissla bort allt skit i denna sång. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. Och livet är så trist, och nu du kommer sist, du ska ha det svåra med ett smil. Chansen nu i alla fall för.